Fan vad gött! Känns det bra eller? Underbart! Ja, det blir lite stort här på början, så vi får skydda på för att hinna med alla låtar som vi vill köra för er. Så att, det här är någonting från Projector, kommer ni ihåg den eller? Ja, ja. Gött, då kör vi. Chris, börjar du? Super Bowl.
So I starve myself for energy.